Hon avslutar. Kammaren övergår nu till att debattera utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraternas svar på interpellation 690 av Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna, angående Raoul Wallenbergs öde och Sveriges behov av exportkrediter. Ordet går först till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Mikael Oscarsson har frågat mig huruvida det finns anledning att utreda uppgifterna om hanteringen av det så kallade miljardlånet påverkade regeringens hantering av Raoul Wallenberg. Han har också frågat mig om regeringen avser att ställa frågor om huruvida Ryssland har information som stödjer uppgifterna om att Josef Stalin lät kidnappa Raoul Wallenberg för att säkerställa miljardlånet från Sverige. Vidare har han frågat mig om det enligt UDs dokumentation stämmer att Sveriges sändebud i Moskva minst tre gånger under 1945 och 1946 bad höga sovjetiska tjänstemän att bekräfta att Raoul Wallenberg inte längre var vid liv och hur regeringen bedömer uppgifterna om att den svenska ambassadören agerade utifrån en medveten politik sanktionerad av Sverige gällande Raoul Wallenberg. Slutligen har han frågat mig om jag avser att begära mer information om fången nummer 7 samt om regeringen överväger att tillsätta en ny oberoende utredning om den officiella hanteringen av Raoul Wallenbergs öde. Raoul Wallenberg personifierar det svenska arbetet för mänskliga rättigheter och hans gärning fortsätter att inspirera människor av alla åldrar och olika härkomst. Mycket är fortfarande oklart vad gäller Raoul Wallenbergs öde i Stalins tidens Sovjetunionen. Regeringen har under de senaste årtiondena verkat för att skapa största möjliga klarhet i hans ärende genom dialog med Sovjetunionen och Ryssland och i samarbete med andra stater, liksom kontakter med anhöriga och forskarvärlden. Jag redovisade detta arbete bland annat den 28 april som svar på riksdagsfråga från riksdagsledamot Björn Söder, den 16 december 2020 som svar på riksdagsfråga från riksdagsledamot Mikael Oscarsson och den 7 februari 2020 som svar på interpellation från samma ledamot. En mycket ingående genomlysning av den ryska och svenska statsförvaltningens agerande, inklusive egna svenska tillkortakommanden, har skett. Den svenska delen av den svensk-ryska arbetsgruppen redovisade en rapport år 2001 efter 10 års arbete och år 2003 publicerades rapporten Ett diplomatiskt misslyckande. Regeringen överväger inte att tillsätta en ny oberoende utredning om den officiella hanteringen av Raoul Wallenbergs öde. UD bedriver ingen egen forskning i Wallenberg-ärendet men välkomnar alla försök att utreda mer om hans öde, inklusive exportkreditens betydelse för regeringens hantering av ärendet och huruvida det svenska sändebudet Söderblom agerade enligt en medveten sanktionerad politik samt bevekelsegrunderna för Stalins agerande. Det är upp till forskare och experter att undersöka och värdera dessa frågor. Ett viktigt led i försöken att underlätta forskarnas arbete var regeringens beslut den 22 augusti 2019 om offentliggörandet av cirka 40 000 sidor handlingar tillkomna under perioden 1970-2018 ur UDs ärende om Raoul Wallenberg. Sedan tidigare hade alla handlingar från perioden före 1970 offentliggjorts. Totalt finns därmed 170 000 sidor tillgängliga för allmänheten, vilket också utgör hela UDs arkiv i ärendet. All dokumentation rörande möten mellan svenska sändebud och sovjetiska företrädare finns i detta arkiv. Regeringen står i kontakt med Ryssland i syfte att få till stånd största möjliga öppenhet från deras sida. Under mina besök i Moskva i februari 2020 respektive 2021 tog jag också upp Wallenbergs fall vid överläggningar med utrikesminister Lavrov. Jag inskärpte då vikten av att den ryska sidan skulle underlätta forskarnas arbete, bland annat genom att besvara den not som överlämnades den 31 oktober 2019 och Wallenbergs anhörigas vägnar till Rysslands utrikesministerium där ett antal frågor rörande fången nummer 7. Denna not har delvis besvarats och svaren har vidarebefordrats till de anhöriga.
Vår ambassad i Moskva och tjänstepersoner på UD i Stockholm står i kontinuerlig kontakt med anhöriga till Wallenberg och forskare för att facilitera deras fortsatta arbete, inklusive bistå med att stämma möten med ryska företrädare på relevanta ministerier och arkiv. UD kommer att fortsätta att lyfta frågan på olika nivåer i våra kontakter med Ryssland. Tack för ordförande. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Det är nu 76 år sedan Raoul Wallenberg tillfångatogs. Sannolikt var det på direkt order av Stalin i Budapest i Ungern, där han hade räddat tiotusentals judar från en säker död. Enligt den ryska versionen så dog han i KGB:s fängelse i centrala Moskva den 17 juli 1947. Men nu vet vi, och har bekräftat på olika sätt, att fånge nummer 7, som har bekräftats vara Raoul Wallenberg, förhördes 6 dagar efter hans död. Raoul Wallenberg blev känd över hela världen, kanske tillsammans med Alfred Nobel, den mest kände svensken. Han hedrades bara i USA, näst efter Winston Churchill. Jag har själv kämpat för att införa Raoul Wallenbergs dag i Sverige, och det genomförts ett antal år tillbaks. Raoul Wallenberg hade en syster som hette Nina Lagergren, och jag har haft kontakt med henne i 30 år. Hon dog för ganska exakt 2 år sedan, och jag lovade henne och hennes familj att göra allt vad som jag stod i min makt för att försöka få fram vad det var som hände egentligen. Sista tiden så har forskaren Susanne Berger, Vadim Bernstein och Peter Axelsson särskilt fått fram ny information. Och därför så kräver då medlemmar av Wallenbergs familj en ny utredning om den officiella hanteringen av hans öde. Det är riktigt som Ann Linde säger, att genomlysningen av den svenska statsförvaltningens agerande har skett. I den nämnda SOU-rapporten har misslyckandet med att rädda Raoul Wallenberg bland annat tillskrivits slarv, inkompetens och bristande resurser, eller bristande intresse menar jag. Men nu finns det alltså uppgifter som pekar på att bakom Sveriges passiva agerande i själva verket fanns ett motiv. Inget fick störa den svenska regeringens planer på en svensk miljardkredit, som det tycks inte ens en fängslad svensk diplomat. Ett motiv bakom Sveriges passiva agerande för att rädda Raoul Wallenberg utgör en allvarlig förskjutning i fallet Raoul Wallenberg. Då grundar sig regeringens passiva agerande inte längre på slarv. Då är det inte heller på inkompetens eller bristande intresse. Ett motiv innebär att Sveriges passiva agerande i själva verket var en medveten handling. Och om det är så, fru talman, så är det ju ytterst allvarligt. I varje demokratiskt land hade grundligt officiellt utrett misstankar om en tidigare regering avsiktligen agerat passivt i sin ambition att rädda en av landets största hjältar. Och en tidigare genomförd officiell utredning som, vad det verkar på felaktiga grunder, avvisat ett motiv förhindrar naturligtvis inte en ny utredning. Tvärtom, den ger skäl att återuppta regeringen. Eller utredningen menar jag. Och det är det som jag kommer tillbaks till. Är det inte så att det är orimligt att forskare ska utreda om det är så att det är ett svek från Sverige, från UD, mot sin egen diplomat? Det måste väl vara utsändande landet som hade ansvar för Raoul Wallenberg. Det måste ju vara vi som går till botten med det här. Och jag tänker att jag kommer inte att gå igenom det här, vad som hände. Det som ligger i botten var ju att det var en det här var en ett lån eller en kredit som man ville genomföra, och jag tänker fortsätta i min nästa omgång och berätta om vad som ligger bakom och varför vi svenskt krävs att vi nu för Raoul Wallenbergs skull och för hans familj förutsättningslöst utreder vad det var som låg bakom. Tack så mycket. Utrikesminister Ann Linde, varsågod. Tack för talman. Varje gång som jag står i denna kammare och får tala om Raoul Wallenberg så tar jag tillfället i akt och säger att han är en symbol för Sveriges arbete med mänskliga rättigheter.
Interpellanten ger mig en tacksam anledning till att påminna om Wallenbergs gärning som inspirerar människor av alla åldrar och olika härkomst. Jag har all förståelse för att ovissheten som kvarstår kring det som skedde honom den 17 januari 1945 fortsätter att plåga hans anhöriga och spårar människor att söka svar på kvarstående frågor. Regeringen har under lång tid bistått till att försöka vända på alla stenar för att skapa största möjliga klarhet i hans ärende. Och, som Mikael Oscarsson vet, har jag i detalj redogjort för dessa ansträngningar vid flera tillfällen. Jag skulle idag vilja upprepa att Wallenbergs ärende förblir öppet och att regeringen agerar därefter. En ledande princip för regeringen i detta arbete är öppenhet och transparens, vilket illustreras av den statliga offentliga utredningen Ett diplomatiskt misslyckande från 2003, som identifierade flera svenska tillkortakommande i hanteringen av Wallenbergs fall, särskilt under de viktiga åren direkt efter andra världskriget. Sen augusti 2019 så finns också alltså hela UDs arkiv i ärendet. Det är 170 000 sidor, helt tillgängligt för allmänheten. Undantaget är en ytterst liten del av arkivet som bedöms innehålla uppgifter som än idag omfattas av sekretess, men som är utan relevans för att utreda Wallenbergs öde. Samtidigt har regeringen också varit tydlig med att den inte bedriver någon egen forskning i ärendet, utan istället välkomnar historiker och akademiker att göra detta, något som också sker, och i flera fall med konkret stöd från regeringen. Fru talman, en förutsättning för att kunna bringa större klarhet i Wallenbergs öde är tillgång till dokument i ryska arkiv, och regeringen står i kontakt med officiella ryska företrädare för att få till stånd största möjliga öppenhet från deras sida. Som bekant så tog jag personligen upp Wallenbergs fall vid mina besök i Moskva i februari 2020 och 2021 under överläggningar med utrikesminister Lavrov. Och jag påminde också om vikten av ärendet så sent som i förra veckan då jag samtalade med honom i Reykjavik. Regeringen överväger dock alltså inte att tillsätta en ny oberoende utredning om den officiella hanteringen av Raoul Wallenbergs öde. Frågorna som Mikael Oscarsson ställer om exempelvis exportkreditens betydelse och sändebudet Söderbloms agerande besvaras lämpligen av forskare och experter vars ansträngningar jag som sagt välkomnar. Tack, fru talman. Tack så mycket, Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna. Varsågod. Ja, fru talman, som jag sa förut då, så om vi går tillbaka till 1946 så hade ju baltutlämningen då försakat en stor irritation i Sverige. Trots det så gick den dåvarande socialdemokratiska regeringen vidare med en rysk kredit på hela 1000 miljoner kronor, en miljard, närmast en ofattbar summa då. Men de hölls hemliga. Och sen i slutet av april så träffade utrikesministern då det svenska sändebudet Tresjnev. Och de kom överens om att det här realiserade handelsavtalet. Dagen efter så kom då glada bud faktiskt, för då fick Staffan Söderblom, ambassadören, information om att den svenske Raoul Wallenberg troligtvis var i livet. Han åkte sen då hem, ambassadören, till Sverige för att träffa utrikesminister Udén den 5 maj. Och de diskuterade sannolikt det här fallet. Och samtidigt då så åker det iväg en svensk delegation. Jag har en bild framför mig här från Svenska Dagbladet när man åker en delegation för att förhandla då allting kring den här krediten. Och man kommer tillbaka till Sverige då i den 13 juni 1946. Ambassadören hade då bett om att få ett speciellt möte med Stalin. Och normalt så kan man ju inte få det, men i och med den miljardkrediten så accepterades den här förfrågan. Den 15 juni 1946 tar Stalin emot ambassadör Söderblom, och det är ganska kusligt när man läser noten därifrån. Det hölls hemlig i årtionden, men då kommer det fram, då säger ju Söderblom: nej, jag anser det sannolikt att de sovjetiska militärmyndigheterna ej har några uppgifter om Wallenbergs vidare öde att tillgå. Och det, om man läser alltihopa så kommer man ju fram till att på något sätt att syftet med att träffa Stalin tycks ha varit att försäkra sig om att Raoul Wallenberg inte dyker upp i framtiden. Och kritiker har ibland jämfört samtalet i Kreml med en dödsdom.
Två dagar senare, efter mötet med Stalin, 17 juni, kan Expressen här hemma få miljardkritiken bekräftad. Händelsekedjan tillskrivs möjligen, men svårligen, slumpen. Och om man tittar på den utredningen så avfärdas den som en förklaring då till miljardkrediten, som en förklaring till det passiva agerandet. Och man säger då att bland annat att intresset var relativt svag för den aktuella tidpunkten, men som det finns mycket tidningsartiklar som visar att det var inte så. Det här var ett stort intresse i media, framsidesstoff. Och det sägs då att det här, i den här också utredningen, att det här var ska betraktas som ekonomiskt motiverad snarare än politiskt motiverad, den här affären. Men tittar man på det så förstår man att i debatten att det här var i högsta grad en politisk bakgrund till den här krediten. Och sen har det sagts också i den här utredningen att det var så att det fanns en enhet kring det här, och man visste om det här. Och det stämmer ju då, som sägs i den här utredningen, att Myrdal som handelsminister höll ett tal om det här, men han nämnde inte ett ord om hur storleken på att han skulle få en miljard. Och det fick han ju också kritik efter, och sen efter, för att han inte hade talat om som det var. Och då kommer jag tillbaks till det här, om allt det leder fram till att det tycks som att det fanns ett motiv från svensk sida att det man skulle ge lån till hade en mest kände svensken fångatagen. Och då är frågan igen, är det verkligen rimligt att den svenska regeringen tycker att forskare ska undersöka det? Är det inte rimligt att Sverige officiellt, att vi än en gång öppnar utredningen och tittar på vad var det egentligen som låg bakom, fru talman? Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack, fru talman. Ja, för det svenska utrikesdepartementet så är Raoul Wallenberg vårt största enskilda och mest långvariga ärende. Utöver mina egna samtal med utrikesminister Lavrov så står tjänstepersoner på UD och på ambassaden i Moskva i kontinuerlig kontakt med företrädare för den ryska sidan i försök att bistå forskare och anhöriga i deras ansträngningar att få tillgång till dokument som kan vara av betydelse för Wallenbergs ärende. I den omfattande noten som överlämnades till Rysslands utrikesministerium i oktober 2019 och de anhörigas vägnar, så efterfrågas bland annat ett antal dokument från ryska arkiv, inklusive dokument som rör den som Mikael Oscarsson tog upp, så kallade fången nummer 7. Denna not har delvis besvarats och svaren har vidarebefordrats till de anhöriga. Jag upprepar att vi står gärna redo att fortsätta att facilitera de anhörigas arbete genom att till exempel stå till hjälp om man vill besöka Moskva för att stämma möten med den ryska sidan som uppföljning på noten om efterfrågade dokument. UD kommer att fortsätta att lyfta frågan på olika nivåer i våra kontakter med Ryssland. Tack, fru talman. Tack så mycket, Mikael Oscarsson, Kristdemokraternas slutanförande. Varsågod. Ja, kärnan, fru talman, i vad jag säger är att det finns anledning att ställa sig frågan. Vad skulle hända då om det framkom att Raoul Wallenberg, Sveriges hjälte, sitter fängslad just i Sovjet? Den generösa miljardkritiken skulle omöjliggöras och mörka skuggor skulle falla på dess förespråkare. Utifrån dessa premisser blir Sveriges budskap till Stalin om en förolyckad Raoul Wallenberg inte bara, vilket hävdas, ett olyckligt uttalande. Det går att ana ett motiv bakom budskapet till Stalin. Och det är därför den svenska utredningen om Raoul Wallenberg måste återupptas. Och jag tycker att det faller på sin orimlighet. Alltså det är bra att utrikesministern säger nu att man ställer upp från ambassaden och bokar möten. Men är det så att det handlar om ett svek mot sin egen diplomat, så måste det väl bli större åtgärder än så. Och frågan är, kommer fram till då att om vi kan bli överens om att det är en allvarligt att den svenska regeringen anklagas för att medvetet ha svikit sin diplomat. Det är frågan nummer ett. Och borde vi inte då bli överens om att Sverige borde återuppta utredningen om Raoul Wallenbergs öde? Sen finns det också ifrån familjens sida, man har gjort ett uttalande idag där man också menar att det skulle vara intressant att offentliggöra information om Sverker Åström, som ju hade en viktig roll, och om vad han egentligen stod, och det finns massa hemliga uppgifter där. Det är också någonting som har kommit fram faktiskt just idag. Men det som jag skälet till att jag, alltså, vi vill allas
glansa i Raoul Wallenberg. Vad han gjorde, någonting fantastiskt. Och han är föredöme för oss alla. Men nu kommer det ju fram informationen senaste tiden, senaste halvåret, som gör att jag tycker att det duger inte att forskare själva ska ha det på sitt ansvar. Sverige måste ta sitt ansvar och själva gå till botten vad det var som hände och vad som låg bakom. Tack så mycket, utrikesminister Ann Linde. Slutanförande, varsågod. Tack, fru talman. Jag vill återigen tacka Mikael Oscarsson för att ha tagit upp frågan om Raoul Wallenbergs öde. För det är viktigt att hans liv och gärningar uppmärksammas fortfarande idag. Och arbetet med det här viktiga ärendet, det fortsätter. Utrikesdepartementet står i nära kontakt med anhöriga och forskare med den gemensamma förhoppningen att vi en dag ska få veta exakt vad det var som hände Raoul Wallenberg. Tack, fru talman. Tack så mycket för det, och därmed var debatten med anledning av interpellation 690 av Mikael Oscarsson, Kristdemokraterna, angående Raoul Wallenbergs öde.